chakudya chinatha muti panopa chinambakhala ndi njala lachingati la lolemba chakudya chinatha mpaka panopa ndikuti panopa kunyumba ku kulibe china chilichonse chakudya chuti kapena ine ndikuganizira kuti ine mmene ndachukamo ndikuti chimulanga ujapanga zakuti kuti mwana ujadya kapena iwo ajadya palibe sipena paliponse pamene ndikuganizira amenewo ne mavutona amene ndikuwalingalira ineyo kuti pamene ndikuyenda pamene ndikukhala pena paliponse pamene ndili mavuto amenewo nomakhalano kuwaganiza kuti koma ineyo ndichita banji maganyu atha chakudya chinatha kalikali. Malawi är ett av världens allra fattigaste länder. Här bor ungefär lika många människor som i Sverige. Och i hela landet så finns det en barnläkare, det finns en gynekolog och 1 miljon föräldralösa barn. Stället kallas för Children's Corner och det finns 12 såna här runt om i Malawi. Hit får föräldralösa barn komma för att äta och leka och träffas och vara barn en stund. Det drivs av en grupp frivilliga kvinnor med stöd från UNICEF. Och svenska UNICEF ska se till att det kommer att finnas fler såna här Children's Corner runt om i Malawi. På Children's Corner träffar vi Madalitso som är 14 år. Man märker snabbt att han är speciell och intelligent. Kanske för att han är föräldralös och har ansvar för sina småsyskon. På Children's Corner så hjälper personalen alla barnen att skriva i så kallade minnesböcker så att de inte ska glömma sina föräldrar och sin bakgrund. Madalitsos mamma dog i AIDS 1999. Osanga kombidi mukuti moyo wanga asina losanga kuti amaya kudwala ndiye atangomwalira mayanga atangoika maliro panango ta 3 days basi wosusaoneka sukumena napitai sasa kuti akumene kuku matenda kusali bwinoyi anthu ena anapezeka kuti ena oipa moyo nandifakeoyo umene anachitawo ndi moyo wachabe. Madalitso bor tillsammans med sin syster Ethel och sin lillebror Gifty som bara var 1 år när mamman dog. I Malawi beräknar UNICEF att det finns över 100 000 barn som lever i hushåll helt utan vuxna. Mbaye ne pamene mene ndikukhala ndiye kuti nyumbayo mitengo padenga ina yaishiswe chipepa alaso chimene tinaika pa nyumbapo choti chachaka chapita chinatha moti pano pa nyumbayo imati na imati kamabwela mvula imene ndalumakhala vuto lalikulu lineyo limene limaliona kuti kuma nyumba imene iyi imene ililipo ikagwa ife tizathawira kuti Madalitso går upp före gryningen varenda morgon året runt för att söka arbete. Och de jobb han får är sådana som ingen annan vill ha. Det är 5 år sedan barnens mamma dog och pappan stack. För 1 år sedan dog även deras mormor som hade lett barnen från sjuksängen. Det är tydligt när vi sitter här att deras liv har kommit till en punkt där det inte längre fungerar. Lillebror Gifty är helt apatisk och svarar knappt på omgivningen. Nästa dag hämtar vi Gifty tillsammans med Debbie från UNICEF och 2 kvinnor från Children's Corner.
Vi ska ta honom till sjukhus för att kolla honom. We're going to take him perhaps to the hospital because he's looking quite malnourished. He's got quite distended stomach and he's obviously got some kind of vitamin or mineral deficiency with his hair. And his skin is causing him a lot of distress. He's got a lot of itching. And he has quite a bad chest infection as well. Att hjälpa Gifty är en självklarhet, men det är ju ingen lösning på landets problem. UNICEFs arbetssätt och storlek gör att vi också har kraften att bekämpa grundproblemen, fattigdomen, HIV-epidemin och barnens brist på rättigheter. Dagen efter att vi varit med Gifty på sjukhuset och gett honom ordentlig mat så är han som en ny unge. Det är så här UNICEF jobbar direkt med barns mat och hälsa och utbildning. Men det som är unikt med UNICEF är att man samtidigt förhandlar och jobbar med regeringar och myndigheter och statschefer för att förändra lagar och påverka barns framtid på lång sikt. Genom att bli världsförälder så hjälper du UNICEF att stödja Children's Corner och barn som Madalitso. Barns rättigheter innebär vuxnas skyldigheter. Vi är skyldiga att ge de här barnen en chans att bli vuxna. Ta ansvar och bli världsförälder så är du med hela vägen.